Jag förstod nog inte allt jag skulle få se med blotta ögat direkt när vi kom ner och hur fruktansvärt trasigt allting var. Och jag minns när vi kom till hotellet och jag insåg att våningarna upp till 2 och 3 var helt förstörda. Om man hör ordet veteran, då kanske man framför sig ser en beväpnad soldat med en blå basker i något fjärran land. Men faktum är att de flesta kvinnor och män som i rikets tjänst deltagit i insatser utomlands räknas in i begreppet veteran. Nu så ska det handla om en fasansfull katastrof och när det enda som gällde var att rädda liv. Julhelgen 2004. Ja, alla minns nog vad man gjorde då när bilderna från flodvågskatastrofen nådde Sverige. 230 000 människor dog. Över 500 av dem var svenskar. Män, kvinnor, barn, det ursinniga vattnet gjorde ingen skillnad. Antalet som skadades fysiskt och psykiskt är svårt att uppskatta, men det rör sig om tusentals. Hur skulle man få hem alla de här illa tilltygade människorna till Sverige från ett helvetiskt inferno som dessutom ligger på andra sidan jorden? Jag har en bakgrund i sjukvård, egentligen hela vägen kombinerat med flyg de sista 20 åren. Så det var en av anledningarna att jag också ingick i den här gruppen som åkte till tsunamin och hjälpte till. Tre dagar efter det att den våldsamma vågen träffat kusterna runt om Indiska oceanen så rådde det här på den här flygplatsen en febril aktivitet. Aldrig tidigare har en så pass komplicerad räddningsoperation behövt sättas i verket. Där är hangar 4 på Arlanda och här inne hade SAS ställt 2 vanliga passagerarflygplan till förfogande för att flyga hem nödställda och skadade svenskar. Så nu gällde det alltså att snabbt och effektivt bygga om de här till sjuktransportkärror. Och det var bråttom. Ordern uppifrån var tydlig. Ta hem dem. Jag vill minnas att vi fick det slutliga beskedet den 28 eller 29 på morgonen och då ingick vi i en stab med sjukvårdspersonal från Södersjukhuset och kanske några från Karolinska. De 2 SAS-planen utrustades med 36 bårar vardera.
Man tog helt enkelt ut stolarna och monterade istället stativ mot väggarna inne i kabinen och där häktades sedan bårarna fast i 3 våningar. Man behöll ungefär 30 sittplatser, där skulle de som inte var lika allvarligt skadade kunna sitta. Hela proceduren tog 75 arbetstimmar fördelade på 8 tekniker och samtidigt som man kämpade mot klockan att få planen i ordning i tid så var alltså Agneta och hennes kollega redan på väg ner till Thailand och deras uppdrag var ordermässigt enkel. Hitta patienter till planen. De starkaste minnena är ju då när människor drar i mig och i förtvivlan vill att jag ska hitta deras anhörig. Sätter lappar i mina händer hur deras anhöriga ser ut, hur barnen ser ut. Om du hittar dem. Om ni ska ut och titta på sjukhus kan du söka efter den här. Det är de starkaste intrycken jag har just. Och det var väl för att vi syntes med våra uniformer. Att människor kom till oss, berättade sin historia och hade en bild eller foto och ville att vi skulle söka. Pearl Village var ett hotell som hade klarat sig relativt lindrigt undan vattenmassorna. Det var egentligen bara de nedre våningarna som var skadade av vattnet. Och dessutom så kände den svenska ambassadören i Thailand hotellets ägare. Så på de övre planen så satte man snabbt upp en sambandscentral. Det går inte att beskriva det kaos som rådde på hotellet. Människor i panik och ångest, sorg och smärta. Trasiga människor som var i desperat behov av hjälp. Och så alla de som letade efter nära och kära som försvunnit i vattenmassorna. Väggarna fylldes med bilder på saknade och funna kroppar utan fastställd identitet. Man kom fram till att man måste börja besöka sjukhusen i trakten. Rimligtvis så hade skadade och drabbade förts eller tagit sig dit. Det var ett första steg att bringa lite ordning i kaoset. Tiden var ju väldigt knapp för oss för att vi visste att man hade på Arlanda förberett 2 MD-8 och vi visste att vi hade en begränsad tid för när de väl kom ner så har man ju de här slottiderna att jobba med. Det var ju bara att börja jobba. När vi kom till sjukhuset så minns jag att vi hittade familjer i korridorer. Det var ju så överbelastat med folk. Vi träffade familjer vars familjer inte var hela, någon saknades. Vissa familjer ville inte åka hem för de ville fortsätta leta efter sina anhöriga, vilket var helt förståeligt. Och sen minns jag att jag och Lars-Gunnar sov. Jag sov på en madrass, han sov på hopställda stolar i 1 timme, kanske mellan 4 och 5 på morgonen. Och sen klev vi upp för att åka till flygplatsen och börja ta emot alla som hade kartlagt, som började rulla in i olika fordonstyper. Alla var så tacksamma för att få möjligheten att åka hem, även om de fick ligga på en tygmilitärbår hela resan hem. Vi var väldigt tacksamma när vi hade stängt dörren och vi visste att de skulle lyfta och åka. Vi hade väl trott att vi skulle få gå och sova och vila. Och då får vi veta att vi ska förflytta oss till Bangkok. När vi nu kommer in till Bangkok så vill jag minnas att det
den 30 december. Och här får vi väldigt mycket oklara besked. Dels från vår egen stab, från UD, från SAS. Vad är det för plan som egentligen kommer? Hur är det utrustat? Alltså jag minns inte, men det handlar om några timmar som vi ska fylla en Airbus 320 på. Men vår tolk var ju kreativ kille och jag minns att vi startade telefonkedjor till sjukhusen. Där han tillsammans med vänner till sig, tror jag, började ringa runt till sjukhusen. Meddela att det var en svensk maskin som skulle gå hem. Och jag tror att när det var en timme kvar så började rulla in ambulanser och fordon. Och jag kommer inte ihåg siffran, men vi fyllde den betydligt mer än vad vi någonsin hade kunnat drömma om att klara av i de förutsättningar som vi fick. Tiotusentals svenskar befann sig på semester i Thailand under julhelgen 2004. 543 av dem omkom och en stor del av hela Sveriges befolkning påverkades på ett eller annat sätt. Det fanns alla olika slags familjekonstellationer när vi på planet som jag åkte med hem. Det var allt från hela familjer till halva familjer eller en mammor eller pappor som åkte hem utan resterande familj. Det fanns barn som åkte hem utan föräldrar och det var fruktansvärda familjeöden. Det borde vara nyårsdagen som vi kom hem och det är ju alltså julpyntat på Arlanda som vanligt. Det är vackert, det är fint, det är glitter och eftersom jag jobbar på Arlanda, har jobbat på Arlanda sedan 2009 så ser jag ju det här julpyntet varje år och får ju den här känslan och förnimmelsen. För mig är ju tyvärr inte jul på Arlanda julglädje utan jag får ju tsunami-känslorna. Det är lätt att glömma våra civila veteraner, men det rör sig om flera tusen svenskar som i rikets tjänst gjort uppdrag utomlands. Helt vanliga personer som har gjort osannolika bedrifter för att göra världen lite bättre när det har behövts som allra mest.